Efter en mörk och lite kulen höst så är vi äntligen inne i första advent. Det här är ju en period som människor i Sverige älskar att liksom ta sig in i. Vi får gå till kyrkan, vi får njuta av härlig musik, vi får vara tillsammans på olika sätt. I år ser det ju lite annorlunda ut. Vi kan ju inte gå till våra fysiska gudstjänster, men vi kan vara tillsammans på det här sättet online och liksom mötas och fira advent och fira den här högtiden tillsammans. Och den här adventstiden så kommer det vara gudstjänster från Philadelphia hela advents- och jultiden. Så att välkommen med för er gudstjänst. Du kommer få höra julens sånger och adventtidens budskap. Du kommer få lyssna på spännande samtal. Och idag så kommer Niklas Pienzo predika. Det är ju också väldigt spännande att veta var just du finns någonstans. Så skriv gärna i kommentarsfältet här nere så vi ser var du finns. Advent är ju en ganska traditionsbaserad högtid. Mm. Samuel, vad har ni för traditioner ni håller på i er familj? Ja, men vi har några grejer som vi brukar göra och som är viktiga just på första advent. Och jag har faktiskt med mig en av dem, jag kan få in här. Det här är våran adventsstjärna. Den här sätter vi alltid upp till första advent. Och det den gör är att den här röda färgen lyser upp hela vårt vardagsrum. Så det har varit ganska mörkt länge. Men den här gör att när jag kommer ner på morgonen så tänker jag, ja, men det finns nog lite hopp ändå. Så den här är uppe, då vet jag att det är första advent. Och då tänkte jag, för att det ska bli lite feeling, att vi ska helt enkelt tända den så vi kommer in i atmosfären. Så jag har med, här får du sladden. Yes. Jag har dratt fram där, så om du tar upp det här på marken så har jag till dig där. Så tänker jag på mitt, om jag räknar till tre och så tänder vi den här så får vi lite adventskänsla. Är du beredd, Samuel? Jag är redo. Jag är redo. Klara, färdiga, kör. Ja. Du, den här adventsstjärnan lyser upp och värmer i vårat hem. Och jag tror att den här gudstjänsten, den kommer få lysa upp och värma ditt hjärta. Så nu ska vi fira första advent tillsammans. Välkommen med. Thank you.
Då Jesus hade avslutat denna berättelse fortsatte han sin vandring mot Jerusalem. Och han gick framför sina efterföljare. När han kom i närheten av byarna Betfage och Betania vid Olivberget skickade han iväg två av sina efterföljare och sa: gå till byn som ligger rakt framför er. Där inne kommer ni att hitta en ung åsna som står bunden. En som ingen har ridit på innan. Ta den och led hit den. Och om någon frågar varför ni tar den, så säg bara: Herren behöver den. De två efterföljarna gick då iväg och hittade åsnan precis som Jesus hade sagt. Och när de höll på att lösgöra den kom ägarna och frågade: vad gör ni? Varför tar ni åsnan? De svarade: Herren behöver den. Så tog de åsnan och ledde den till Jesus. Och de la ut sina mantlar på åsnans rygg och hjälpte Jesus upp på den. När han sedan kom ridande bredde folket ut sina mantlar som en matta framför honom. Och då de närmade sig den plats där vägen började gå ner för berget satte alla igång och ropa och sjunga och hylla Gud för alla de fantastiska under som Jesus hade gjort. Leve kungen, vi ära dig som är sänd av Herren, jublade de. Gud har slutit fred med oss. Ära till Gud i höjden. Välsignad vare han,
Underbart med adventsmusik. Återigen, varmt välkommen till den här gudstjänsten. Det pågår ju en diskussion, tycker jag, egentligen varje höst om när det är okej att börja lyssna på adventsmusik. Men med det som vi nu har lyssnat på så kan man lugnt konstatera att advent är här. Nu är tiden här. Vi ska alldeles strax få lyssna på en predikan av Niklas Piensoho. Men innan det så ska vi ha en insamling. Frida. Ja, första advent, det handlar ju om ljus och om värme. Och vi har som tradition här i Philadelphia-församlingen att vid första advent så har vi alltid en insamling till hjälpkassan. Och under 2020 så har vi fått vara med och hjälpa och stötta många människor som finns i Philadelphia kyrkans närhet. Vi har fått ge bidrag till mat och till kläder och till många andra viktiga saker. Och sen är det så också att vi anordnar många barnläger och tonårsläger. Och vi tycker att alla ska ha rätt och möjlighet att kunna följa med på läger. Så vi brukar också ta en hel del från hjälpkassan för att kunna sponsra familjer att skicka sina barn och ungdomar på läger. Så nu ska du få chansen att vara med och sprida ljus och värme till någon annan den här första advent. Så du får möjlighet att swisha in din gåva och swishnumret ser du här på skärmen. Sen vill jag påminna dig som finns i en annan lokal församling. Var med och ge ekonomiskt också in i det sammanhang där du finns. Tack för din gåva. Under tiden som du swishar, då får vi njuta och lyssna på Bered en väg för Herren. Yeah.
Stort tack för den sången. Låt mig bara säga för min personliga del att det är en stor glädje att få vara tillbaka här. Jag har opererats i slutet på september och är nu fullt ut tillbaka. Det är en stor glädje. Och så vill jag säga tack till alla er som har tänkt på mig, bett för mig och hört av er. Jag har verkligen uppskattat det. Varmt tack. Så här har vi ju inte firat advent förut. Aldrig någonsin. Och min förhoppning är att det här inte ska upprepas. Jag tror att en del av er som sitter hemma, ni drömmer er tillbaka till släkt och vänner och glöggkalas och kafferep. Allt det där som vi förknippar med advent. Och andra av oss, vi drömmer oss framåt och tänker att 2021, då ska det bli lite mer som vanligt. För mig är ju första advent en av de här högtiderna som är förknippad med dofter, med smaker och med stämning och musik. Det finns ju ganska många människor som har någon sorts musikstycke till alla olika delar av sina liv. Jag tillhör de här ytterst få som inte ens lyssnar på Spotify. Men första advent förknippar jag ju också med väldigt mycket musik. Du har hört en del, du kommer att få höra mer. Och så förknippar jag första advent med några bibeltexter. Och jag skulle vilja läsa för dig nu från Matteus kapitel 21. Inte hela stycket vi brukar läsa, utan jag ska läsa de fem första verserna. Så följ med mig. När de närmade sig Jerusalem kom de till Betfage vid Olivberget. Då skickade Jesus iväg två av sina lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger någonting ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas: säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Det finns några geografiska platser som återkommer runt första advent och i adventstexterna. Det är naturligtvis Jerusalem, det är Betfage, men så är det ju det här namnet Sion. Säg till dotter Sion, din konung kommer till dig. Och om det där sjunger vi ju också i en hel del av adventssångerna. Och min fråga som jag ska tala lite om idag, det är: vad är det för plats? Och vad är det man möjligen ska förknippa med det där ordet, platsen, Sion? Jag gjorde så faktiskt att jag googlade, hamnade på Wikipedia. Här kommer en liten lista på Wikipedia som handlar just om ordet Sion. Sion, det är en kulle i Jerusalem, en symbol för judar och kristna, 823 meter över havet, alltså inte jättehögt. Det jag också ska tillägga är att Sion var ju den kulle eller det berg i Jerusalem där man byggde templet. Alltså Sion är platsen där man tillber Gud. Men sen fortsätter Wikipedia. Sionism, en politisk rörelse från slutet av 1800-talet med målet att ge judarna ett eget land. Sionförsamlingen i Linköping, en pingstförsamling i Linköping. Församlingen Sion i Flen, en församling i Flen kopplad till trosrörelsen. Gå Sion din konung att möta, en adventsång. FC Sion, en fotbollsklubb i Sion i Schweiz. Sion, människornas sista fäste i filmen Matrix. Från
alla möjliga olika håll i världen så kommer det här namnet Sion tillbaka. Om du rent geografiskt googlar på namnet Sion så kommer du hitta det på en massa platser runt om i världen. Men ursprunget är den där kullen eller det där berget i Jerusalem där templet låg. Och låt mig nu bara påminna dig om det jag just läste i den här adventstexten. Säg till dotter Sion, din kung kommer till dig. Bara för att du ska få liksom lite mer förståelse över alla de förhoppningar, förväntningar och drömmar som man förknippade med Sion, liksom jag ju förknippar dofter, musik och smaker och ljud med första advent. För att du ska förstå lite av de kopplingarna ska du nu få lyssna till tre texter från Jesaja. Och här kommer den första texten från Jesaja kapitel 2. Den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast, högst av bergen, överst bland höjderna. Alla folk ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma och de ska säga, låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Ty från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan folken, skipa rätt bland alla folkslag. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Det här är den första texten från Jesaja som handlar om berget Sion, platsen för Herrens tempel. Det är alltså en verklig plats med den mötesplats mellan himmel och jord där rätt tillbedjan sker. Här finns den första visionen av Sion. Och det man säger så tydligt i den här texten är att därifrån ska Guds ord gå ut till alla folk, alltså inte bara judar utan till alla folk över hela jorden, de ska samlas hit. Och så finns den här fantastiska visionen som jag har gett genklang över hela världen. Att när Guds ord går ut och människan inte längre sätter sig själv i centrum av universum. När människan ställer sitt liv i relation, då upphör stridigheter, konflikt och krig. Och svärden ska smidas till plogbilar. Det vill säga fred, försoning, samförstånd mellan olika folkgrupper, olika kulturella bakgrunder, olika språkliga sammanhang. En stor fred och i centrum för den här rörelsen finns berget Sion. En fantastisk vision. Men sen fortsätter Jesaja, detta var kapitel 2. I Jesaja kapitel 11 kommer den nästa text som talar om berget Sion. Lyssna. En gren ska växa ur Jishajs avhuggna stam. Skott ska skjuta upp ur hans rot. Han är fylld av Herrens ande, vishetens och insiktens ande, klokhetens och kraftens ande, kunskapens och gudsfruktans ande. Han dömer inte efter skenet, skipar inte rätt efter rykten. Rättvist dömer han de svaga, med oväld skipar han rätt åt de fattiga i landet. Hans ord är en käpp på våldsmännens rygg. De ondas liv blåses ut av hans tal. Rättvisan är hans bälte, troheten bär han kring livet. Då ska vargen bo med lammet, panten ligga vid killingens sida. Kalv och lejon går i bet och en liten pojke vallar dem. Korn och björnen betar tillsammans, deras ungar ligger sida vid sida. Lejonet äter hö som oxen. Spädbarnet leker vid ormens håla, ett barn sticker handen i kobrans bo. Ingenstans på mitt heliga berg ska ske något ont eller vrångt. Ty kunskap om Herren ska uppfylla landet, liksom havet är fyllt av vatten.
Den dagen ska folken söka sig till Jishajs rot, till honom som står som ett fälttecken för alla folk, och platsen där han tronar ska bli ärad. I den där texten från Jesaja 2 så var det alldeles tydligt att folk skulle komma från hela världen och dra till berget Sion. När vi läser den andra texten i Jesaja 11, då har vi nog förflyttat oss från den där fysiska platsen, Sions berg i Jerusalem, till det jag skulle beskriva som en i det närmaste himmelsk vision. Och här är det inte bara fred mellan folk. Här verkar någonting ha inträffat som går rakt igenom hela skapelsen. Kon och björnen betar tillsammans. Deras ungar ligger sida vid sida. Lejon äter hö som oxen. Spädbarnet leker vid ormens håla. Ett barn sticker handen i kobrans bo. Ingenstans på mitt heliga berg ska det ske något ont eller vrångt. Alltså visionen är en totalt försonad skapelse. Och i centrum finns igen det här berget. Och det berg som idag finns i Jerusalem, nu väldigt tätt befolkat, där det vi kallar tempelberget står, det som på Jesu tid var platsen för Israels tempel och som från kung Davids tid hade varit platsen för den rätta tillbedjan, det har nu blivit en sorts vision för en framtid när Guds vilja helt dominerar skapelsen. Och det jag tror du ska ta med dig från den här texten är att det inte bara är oss människor som berörs av frälsningen, utan djuren, hela naturen. Och det finns ju en väldigt tydlig tanke i Bibeln, och det är ju att människan från början faktiskt är vegetarian. Och så småningom efter syndafloden ger Gud någon sorts tillåtelse till människan att också äta kött. Men ursprungstanken är någon sorts respekt för livet i hela dess totala mångfald. Och Jesaja 11 så är det här visionen som nu igen förverkligas. Men det är en komponent till som dyker upp här i Jesaja kapitel 11. Och det är skottet från Isais rot. Och Isai, det är ju pappan till kung David. Och plötsligt kan du som har lite koppling till bibeltexterna se att detta är ju löftet om Messias. Alltså om den frälsare som ska komma. Hur ska en sån här vision överhuvudtaget kunna bli möjlig? Är inte detta bara en främmande fantasi? Allt det där ni som har läst i skolan om evolutionens kampen för överlevnad och den starkes rätt, det verkar helt bortsopat. Här är fred och försoning genom alla nivåer i hela skapelsen. Hur blir det verkligt? Jo, genom det avhuggna skottet från Isai. Och vi tänker direkt, det är Jesus. Och det är då du kopplar till första advent. Säg till dotter Sion, nu kommer din kung. Han som ska göra detta verkligt. Nu ska du få den tredje texten om Sion från Jesaja kapitel 25. Lyssna. Herren Sebaot ska på detta berg hålla gästabud för alla folk. Ett gästabud med feta rätter och starkt vin. Med feta mustiga rätter och starkt klarat vin. På detta berg ska han utplåna den slöja som höljer alla folk. Det dok som skyler alla folkslag. Han ska utplåna döden för alltid. Herren Gud ska torka tårarna från alla kinder och göra slut på sitt folks förnedring överallt på jorden. Herren har talat. Detta var den tredje av Jesajas texter om Sion, berget och förhoppningarna kopplade till den här platsen. Och det han säger här är att här ska ingen någonsin mer gå hungrig. Alla ska bli mättade. Ingen nöd ska finnas längre. Döden ska inte skilja oss åt.
Här ska festen pågå utan avbrott. De här tre texterna, när svärden smids om till plogbillar, när björnen och korn går sida vid sida, när lejon och lamm ligger sida vid sida, där alla folk blir mättade och döden till sist är övervunnen. Alla de här texterna vävs tillsammans runt platsen Sion. Där templet stod, där människan vände sig bort från sig själv och sitt hjärta emot Gud. Och tanken är att när vi människor vänder vårt hjärta och vår tillbedjan till kungen av Sion, då är det som om vi bereder vägen för detta rike. Vi har ännu inte sett det fullt ut, men det är i antågande. Vad är det vi firar första advent? Vad är det vi sjunger om på första advent? Åt vilket håll pekar profettexterna som vi citerar första advent? Jo, Jesus är kungen av Sion. Och även om vi lever långt bort ifrån de tankarna och vi känner igen namnet, så har jag bara velat väcka hos dig alla de förhoppningar och förväntningar som fanns hos människorna runt Jesus när de hörde de här profetorden, när de talade om Sion och när de förstod att Jesus inte bara är kung, han är kungen av Sion. Så vad händer när du öppnar ditt hjärta för Jesus? Jo, när han får plats och när du vänder ditt hjärta lite grann bort från dig själv och i tillbedjan till Gud med någon sorts förhoppning om att Jesus också ska rida in i ditt liv och dina omständigheter, det är ju att stridigheterna avtar, konflikterna sjunker undan. Allt vi har bråkat om, det är inte lika viktigt längre. Svärden smids till plogbilar. Men jag tror också att en sorts nyvaknat ansvar för skapelser och för djuren skulle kunna växa. Jag tänker ibland att en andefylld kristen är alltid djurvän. Så är jag ju för sig hundägare själv. Men jag tror ändå att vårt ansvar för skapelsen ligger hos Jesus själv. Och så till sist, det som fortfarande väntar på att fullbordas. Nämligen att döden ska utplånas. Den stora festen ska braka loss. Ingen ska någonsin mer gå hungrig. Allt detta sjunger vi om, hoppas vi på, drömmer om. För Jesus är kungen av Sion. Kom Jesus, kom Immanuel, vår frälsare, kom gör. Befria oss från synden här, vår smärta, våra bördor bär. Lys morgonstjärna, Gud har tänt, och kom till oss, kom Guds advent. Who?
Vi har precis fått höra Niklas prata om att Jesus är kungen av Sion och att han kommer till oss. Jag funderade på det. Hur skulle jag reagera om det skulle komma en kung hem till mig och Mikaela? Den spontana känslan skulle ju vara panik. Vår egen städning kommer inte räcka. Vi måste ta in ett städbolag, skrubba varenda millimeter av lägenheten. Men det Jesus gör när han kommer är att han kräver ingenting annat av oss än att vi öppnar vår dörr. Jag vet inte hur du har hamnat in på den här gudstjänsten. Du kanske har bara halkat in av en slump eller så har du följt med i våra gudstjänster här under hösten. Men det jag vet är att Jesus vill komma in i ditt hjärta idag. Och han kräver ingenting annat än en öppen dörr. Han vill komma in precis som det är. Om det är stridigheter, om det är oroligt, om det är stökigt. Det är inte intressant för honom. Det han vill ha är ett öppet hjärta. Han vill möta dig just den här stunden, den 29 november 2020. Om du känner att det här talar till dig och du undrar hur ska jag göra för att öppna min dörr, så vill jag bara uppmuntra dig att just där du sitter nu, knäpp dina händer och be en enkel bön. Jesus, kom in i mitt hjärta. Sen vill jag också säga, om du har responderat på det här och känner att det här var till mig, så vill jag också bjuda in dig att gå in på www.jatilljesus.se. Där vi vill hjälpa dig att ta ett steg vidare. Välkommen in där också. Gud välsigne dig. Advent, det handlar om att Jesus kommer till oss. Och jag skulle vilja skicka med en fråga till dig. Hur brukar Jesus komma till dig i din vardag? Samtala med din familj, med din smågrupp i veckan. Eller klicka dig in på det digitala kyrkkaffet som börjar nu direkt efter gudstjänsten. Länken till Zoom hittar du här i kommentarsfältet. Och där får du möjlighet att samtala med några andra om den här gudstjänsten och om hur Jesus finns med dig i din vardag. Vi ska alldeles strax avsluta och vi ska få lyssna till fredagskören som sjunger Gå Sion. Men innan det så ska Erik få be välsignelsen med oss. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns, Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Sin ära i ljusets palatser.